Pesco Fans efter Rögle, Färjestad, Rögle vinner 5-2. Thomas Mittell, din syn på dagens match? Ja, man får... Eller svårt är det inte, men det är blandade känslor kan man väl lugnt säga. Jag tycker, bortsett från första 5-7 minuterna som är klart till Rögle, så tycker jag att vi har en ruggigt bra bortamatch, måste jag säga, till stora delar. Och sen vi gör ju stora misstag på alla 5 mål vi släpper in, och det är ju totalt ohållbart i SHL. Så att bortsett från de insläppta målen så gör vi mycket bra saker, men som sagt, vi lyckas ju släppa in 5 mål, så att då vinner man inga matcher i SHL. Så att, ja, ruggigt besviken på resultatet, och jag tycker att vi ställer till det för oss själva väldigt mycket. Så att, mycket bra emellan de insläppta målen, men det hjälper ju föga. Så grattis till Rögle, de tog tillvara på de lägena de hade. Och en bra målvakt och tajt runt egen bur, så att surt. Okay. Nej, jag håller med Thomas. Jag tycker att vi kommer ut bra första period egentligen från vår sida, även om det kanske jämnar ut sig spelmässigt efter våra första mål. Men jag tycker att vi sätter dem under press, och målen skapas ju från forecheckingläge de 3 första, tror jag. Sen är det ju, vi är på hälarna fullständigt i andra perioden och bitvis i tredje, även om jag tycker vi håller strukturen på ett hyfsat sätt. Sen har vi ju jäkligt bra timing i 2 av målen också sent i perioden, vilket givetvis hjälper till. Och som Thomas säger, denna ligan är ju ganska oförlåtande. Och vi sätter oss i ett bra läge i första perioden för att sen kunna hålla ihop det. Och med hjälp av de här målen med bra timing så kan vi hela tiden sitta i förarsätet. Vilket hjälper oss hela vägen in i mål, och jag tycker, som Thomas säger också, att vi är ganska tajta i egen zon. Vi håller strukturen, tvingar dem till att skjuta många skott utanför för de letar efter hål. Så att nöjd och glad att kunna nämna den här första fjärdedelen inför breaket med en seger. Frågor? Tack så mycket.